vi här? Torbjörn Andersson. Och ni kommer ifrån? Lidköping. Åker till Solvalla och bara städar av dem. Vad känner du? Det känns ju helt fantastiskt det här. Det är så ursäkta språket, roligt. Ja. Vad är det som bubblar inom dig? Ja, men det är väl att när de gör bra lopp så är det ju alltid kul. Och får man då vinna dessutom så är det ju extra bra. Underbar häst. Ja, hon är fantastisk. Men vad de har jobbat med henne för att få ordning på allt. Det har varit lite jobb i vinter. Grattis. Tack. Vi tar ett ord med André också som är lika glad skulle jag tro. Det känns att ha så här glada delar eller ägare i vinnarcirkeln. Det är väl det man jobbar för. Ja, så är det. Och Emma och Tobbe, de är världens bästa att göra med. Även när vi hade lite sämre perioder i vintras så hade vi ett väldigt fint samarbete. Så det är trygga och fina hästägare. Ägarna är inne på att det var en strulig vinter. Du är inne. Vad var det som felade? Nej, men vi fick ju inte en 100 fräsch kan man säga och sprang och drog höger bak i svängarna alldeles för mycket och veterinärerna hittade ingenting och sådär. Men Emma är duktig med att jobba med muskulatur och jag ändrar lite träning så har vi fått ordning på det. Vi ska inte skena iväg nu, men kan det vara någon som snubblar in till något årgångslopp i år om du förstår vad jag menar? Nej, så långt vill jag inte sträcka mig, men hon har ju kapacitet liksom en bra bit framåt och det är klart att lite diamantstor och sånt kommer bli intressant nu framöver tycker jag. Underbar fin inställning här också för upploppet. Ja, jättefint psyke på henne och hon vill verkligen göra sitt jobb. Du sa ju i Solvalla TV förut att jag åker bara till Solvalla när jag har riktigt att åka med. Du hade ju rätt. Ja, idag var det så i alla fall. Infinitus då, avdelning 8 på V86. Hur är känslan där? Nej, men jag är nöjd med honom och det är en gammal räv som alltid gör sitt och var en lite tuffare motstånd än vad han möter idag. Så att, det är väl klart att jag har lite förhoppningar där också. Om jag hade frågat på förhand, vem är hetast av den du vann med nu eller Infinitus? Vad hade du svarat då? Ja, men då så hade jag ju svarat Iris för att hon hade väl... Ja, hon har ju inte tjänat de pengarna alls och är enklare klass helt enkelt. Nu blir det segerfoto med glada ägare. Grattis! Tack så mycket!